Ute är grått och trist. Tänk om man kunde vara någon annanstans. Typ i en bok. Nog har faktiskt min nya feelgood-roman kommit som e-bok. Ute är grått och trist. Tänk om man kunde vara någon annanstans. Typ i en bok. Nog har faktiskt min nya feelgood-roman kommit som e-bok.